23 spelare till Algarve Cup. Det finns en hel del rutinerat som du väljer att ta med. En debutant, kan du berätta om Filip Angeldal? Ja, en central mittfältare som gjorde en väldigt bra säsong i Hammarby förra året. Och böt här nu till Linköping, till mästarklubben. Och tror det är jättebra för henne med att komma till en chansen att spela Champions League och så vidare. Spelade ihop två matcher nu med Aslani där, så sett väldigt bra ut på försäsongen. En spelare som vi naturligtvis landslagsmässigt F19 och U23 och allting kunna följt på nära håll. Så att, spännande, intressant spelare. Vad är hennes unika egenskaper? Spelskicklig spelare med ett väldigt intressant distansskott och även en bra längre passning. Och tycker vi fysiskt sett också har tagit stora kliv det här sista året, framförallt hösten, och nu i år ser hon jättepig ut. Kulash är också ett intressant namn som var med i Sydafrika. Kan du berätta om hur ni ser på henne? Ja, hon hade ju spelat i AIK under förra våren här och sen gick till Eskilstuna och jag vet inte om hon gjorde 8 mål eller någonting sånt där, men hon var väldigt framträdande. Hon också varit framträdande i våra ungdomslandslag här och en av de bidragande orsakerna i F19 som gick vidare här. Så att vi tog med henne i Sydafrika. Hon spelade en halvlek och gjorde 2 mål. Men det var inte bara det, utan hon visade på träning också att hon håller den här nivån. Så att, det ska bli intressant att se nu Algarve mot lite tuffare motstånd också. Nilla Fischer är tillbaka i laget. Hur tänker ni kring de här rutinerade spelarna? Vi vill ha med de absolut bästa. Så att, när det gäller Nilla så spelar hon i Wolfsburg, får bra matchning och på grund av familjesituationen så var det lägligt att låta henne vara hemma här under Frankrike och Sydafrika. Och hon vill verkligen vara med och köra, så att så länge man är tillräckligt bra så finns det liksom ingen ålder som bestämmer någonting, utan det är kvalitet som styr allting. Vad förväntar du få för svar av de här 4 tuffa matcherna i Algarve Cup? Kanske lite bredd på truppen. Alltså, vi kommer, när det är så tufft så kommer vi behöva matcha. Inte som man har en match eller två matcher med korta inhopp på några kanske. Utan vi kommer behöva allihop. Och det kommer vi se vad vi har för bredd på de här. Och sen har vi några då som av olika skäl inte är med. Men jag tror på sikt så behöver man också bredda landslaget. Lotta Schelin saknas. Hur är status där? Jag vet bara att hon förlängde sin sjukskrivning här, och det innebär att hon, så länge hon inte tränar med sin klubb, så hon är inte aktuell för landslaget heller. Men framförallt så handlar det liksom om att komma tillbaka och bli frisk för Lotta. Det hoppas vi verkligen. Sen om det blir landslaget eller någonting sånt där, det viktigaste för henne är att komma tillbaka. Hur många spelare har ni haft på papper innan ni fick plita ner de 23 som skulle med? I det här fallet kanske det rör sig om drygt 30. Som vi, man har väl en eller två på varje position som ligger närmast. Och dit har vi kommit här efter hösten. Att vi har gjort en bedömning att det är de här som är de som mest aktuella konkurrerar.